Tommy Nilsson har stått på scenen och spridit glädje i flera decennier, och genom åren har han bjudit på mängder av hits. Även privatlivet har varit händelserikt för den folkkära stjärnan, och han har funnit kärleken flera gånger om. Idag är Tommy Nilsson pappa till 6 stycken barn med 4 olika kvinnor. Sedan många år tillbaka lever han ihop med partnern Linda Olsson, och tillsammans har de 2 gemensamma barn. När de väl träffades var det dock inte en spikrak väg till platsen där de befinner sig idag. Framförallt då Tommy precis genomgått en skilsmässa. Han hade börjat dricka en del, och har berättat för Hemtrevligt att Linda förstod att han behövde kamma sig och ta tag i sitt liv. När jag träffade Linda hade jag gått igenom skilsmässan och var ganska trasig om jag ska vara ärlig. Levde inte så himla sunt heller, skulle fylla 50 i krokarna och insåg att nu fanns det 2 vägar att gå. Antingen skärpte jag ihop mig eller också skulle jag hamna på en pub inne i hörnet, har han tidigare sagt till Allas. Men Tommy var fast besluten om att ta tag i sin situation. Han bestämde sig därför för att gå på ett AA-möte. Därefter förändrade artisten sitt liv. Han slutade dricka och gick helhjärtat in för att få relationen med Linda att fungera. Jag kände att antingen skulle jag satsa på det här förhållandet, eller så skulle jag hamna i hörnet av en pub om eftermiddagarna. Egentligen inget svårt val, men det krävdes att någon skulle väcka mig och att jag själv hade insikten, säger han till Hemtrevligt. Därefter har de stått vid varandras sida genom vått och torrt, och kärleken mellan dem tycks vara sprudlande än idag. I samma intervju beskriver han att det viktigaste för att få ett förhållande är att ge varandra utrymme att växa. Det är ett givande och tagande. Att utvecklas som par är en utmaning. Det handlar om att se till varandras behov, men inte bli varandras dörrmatta, säger han.